Linus Wahlqvist, 0-0 mot England. Hur känns det så här efteråt? Surt eller glatt? Nej, glatt är det väl inte, men det är inte, ja, det är klart det är lite surt. Man hade gärna fått med sig 3 poäng, men det, nu blev det 1 poäng och det är ändå en okej start på turneringen. Vi har inte förlorat och har alla chanser i världen. Och om du funderar lite kring matchen, England kändes som att de startade starkare och alla har sagt att ni visste om det. Men var det liksom att tanken att de skulle låta dem springa av sig, eller? Nej, det vet jag inte om tanken var direkt, men de startar starkt och tunga och det gäller att reda ut första 10-15 och det vet man i alla matcher oavsett vilket lag man möter. Första 10-15 när matchen inte har satt sig är svår att läsa av, och sen när spelet har satt sig så, och man får tag på bollen, så då såg vi idag att vi kan lira mot England också och tycker vi gör det på ett bra sätt. I andra halvlek var det mer smak, nära flera gånger. Hur kändes det då? Nej, men det är ett kvitto på att vi gör bra saker. Vi skapar lite chanser i andra och när Carlos har något avslut, Pavel har något i ribban och plus en straff. Så det, vi gör bra saker och det finns mycket att ta sig med till nästa match. Straffen då, vad kände du när du fick straffen? Jätteskönt. Det är alltid skönt att få en straff med sig. Var det helt självklart att du skulle ta den? Ja, men jag har varit etta på listan och sen avsatte straff mot Kroatien här när vi tog oss vidare till EM och jag kände mig säker. Och vad säger du om straffen? Nej, missad straff går väl inte att säga så mycket om. Det är straff i mål, alltid det som är bra. Sen det andra är väl inget bra, så det, tyvärr sitter den inte idag, men det kom fler chanser. Det ser ut som Pavel var ryckte lite i bollen. Gjorde han det? Nej, jag hörde inte vad han sa, men han höll i bollen och gav den till mig i alla fall. Sen vet jag inte vad han sa. Det var schysst i alla fall. En sista fråga där, gula väggen, och hur var det att spela? Grymt, det betyder massor att så många kommer ner hit för att stötta oss. Och det gör att man orkar springa den lilla extra. Och idag tycker jag vi springer lite mer än engelsmännen till slut också. Så det betyder massor. Tack så mycket.